给你们喝的，不给你喝，然后你看。Det ska bli riktigt kul att fiska på den där. Så mycket bra. Ja, lite för långt hitåt. Perfekt. Åh, nu är han ute där. Mothugg eller vad fan som helst. Satan, han är mitt i nu. Där ja. Fy fan, vad sjukt. Ja du. Det är lättare sagt än gjort det. Dricka kaffe, ja. Ja. Det var det svåraste. Ja. Nej, fy fan. Det var inte lätt. Fånga fisken i busenket. Jag har fört mig till kaffe. Ja. Nej, men. Det här är knepigt. Det är bara så. Ja. Men det gör ingenting. Det ska vara knepigt när man har gått så här långt efter året. Då får man ju skylla sig där. Exakt. Kör en öring, simma. Det här är grymt spännande. Och det är andra dagen här vid Vangapeka och Bengtet har öringjakt. Det står en öring alldeles här bredvid, på det här vita flaket. Jag ska försöka zooma in den. Han ser den som en svart skugga här. Drygt 2 kilo. Och kanske 3 till och med. Det är en riktig bjässe. Och Bengt har satt sig i läge. Vi kommer inte på något bättre sätt än att försöka ta den nerströms i alla fall mot alla odds, men det går inte att kasta på något annat vis. Den står ganska djupt och man hinner inte få ut flugan på rätt djup om man kastar ett uppströmskast. Så nu får vi se hur det går för den gode Bengt. Ingen mer lina nu, Bengt! Ingen mer lina nu! Linan är för lång, Bengt. Bengt! Linan är för lång. Ta bort ett par meter. Ta bort lite till, ja. Försök så bara tafsen nå fisken liksom. Fluglinan kommer rakt över fisken, Bengt. Ja, så ha kortare lina. Det är som igår, den verkar inte bry sig. Vi kanske har fel fluga eller också är den rädd och märker att det är något fel. Nu rörde den på sig lite i alla fall. Jag tror den bara tittar på den i alla fall. Hörru du, fitlöfven. Den där jävla fitvangepäckan. Kan du ta stoppa där, gryning aldrig. Vad var det?
I gryngången var det. I gryningen.